Hej. Får vi komma in nu? Nej. Nej. Då sjunger vi här istället. Ja, vi går in ändå. Måste kolla. Vi sjunger Anders kokar kaffe. Anders kokar kaffe. Anders kokar kaffe. Har du fått nog av all uppmärksamhet? Det är så här va, när man är den okrönte konungen och barista i Ödnäs så... Har du fått en tvättmaskin också? Ja, tvättande kläder. Svartjobbar. Svart alltså? Ja. Tvätta svarta kläder. Ja, just det. Jag tänkte lära dig. Annars hade du kunnat få skattemyndigheter på dig. Är det han? Kaffegubbe. Och svart kaffe då. Inte kokas svart. Nej, just det. Dricker svart. Ja, förtjusande. Ja, men du får inte smaka.